Då ska vi se här. I helgen så var jag och hackade bort den här betongklumpen som var där. Och där ligger en komprimerad film. 3 timmar nedkört på ett par minuter. Eller till ett par minuter. Om hur jag gick till väga när jag tog bort den. Det var lite av en kamp. Sen så har jag plastat upp rumpan som vi kallar den här på insidan. Och det är för det här för stora uttaget för den nya propellen. Eftersom att det är ett 40 papper på så blir det ganska grovt det man slipar. Man kan liksom föra den fram och tillbaka. Jag tror att jag kommer göra det. Man ser här, jag kan liksom föra den fram och tillbaka. Så det blir ett ganska grovt, räffligt mönster. Som jag tror är väldigt bra för epoxin att bita sig fast i. Jag tar gärna en 6 till Anna-Lena. Ja. Varsågod. Vänta. Tack. Kan du klippa 2 sådana här halvmånar? Och så gör de lite större sådär 3 cm hela vägen runt. Ja. Sen har jag en önskan till. Jaha, vadå? Sån här pilply och en sax. Ja. Tack. Vad heter det? Har du den där pilply? Ja, det här är det som låg på bänken. Ja, jag kan ta det. Ja, jag tänker du kan börja med den. Och så har vi saxen där. Ja, jag ska bara ha med handskarna. Jo, men det här det räcker nog Ja, fast. jag tycker att det såg ju Ja, inte ja. så lite ut. Nej. Och så hade du saxen, sa du. Ja, jag håller in. Så sitter jag här nu och övervakar. Varför är det man sätter dit det där? Det suger upp överblivet epoxy. Och sen är det också så här att om jag skulle vilja lägga på 2 lager till Ja. så kan jag bara rycka bort det här så kan jag lägga det direkt ovanpå. Utan att slipa. Det är väl liksom den stora fördelen. Så där, nu tror jag fast inte att det blir bättre. Anna-Lena, vad tror du om en kopp kaffe? Det är möjligt om man säger att det ska på några lager till och jag la på sån här pilply just av den anledningen. Och också just av den anledningen att jag vill ha ihop det med det som är här nere där det ska fyllas på. Sen så var vi och
eller var jag slipade här på motorbädden. Där jag slipat ner de här svetsarna för att få det plant där motorkuddarna ska vara. Och sen så efter många om och men så kapade jag bort de här 2 som var till maststöttan för mesanmasten. Och det är en sån här, vad ska jag säga, en liten, som så mycket annat, underlig konstruktion. Det jag tänkte göra nu, det är att jag ska slipa rent där inne. Och sen så ska jag, och det tänkte jag faktiskt göra idag, att jag ska fylla igen. Jag har ju slipat ganska mycket av det här. Där jag har kommit in med den här bandslipmaskinen. Så man kommer in ganska väl i det där faktiskt. Och särskilt nu när jag fått bort den här betongklumpen så har det blivit galet mycket plats. Känns det som. Men i alla fall så tänker jag slipa in här så långt jag kommer med den. Och sen härifrån någonstans lägga upp en barriär. Och så fylla i här med sån här epoxisand. Och det tänker jag göra upp hit någonstans i första omgången. Sen så ska jag göra upp hit någonstans. Sen ska jag gjuta en ny sån här klump här vid där stävröret. Den kommer väl upp hit någonstans skulle jag tro. Mitt på den här, eller i höjd med de här stringarna tänker jag. Så att vi kommer runt här i det. Och så vill jag ändå inte göra den större än precis nödvändigt. Så det är det jag tänker ägna mig åt nu. Att slipa rent där. Få bort den här. Där sitter en bricka där och en klump. Den tänkte jag skulle ta bort. Och så är det där glasfiber. Jag vet inte om man ser det väl där, va? Det här glasfiber. Får se om man får ut det. Så det är dagens projekt. Sen så har jag någon idé om. Som en avgränsare här. För det är ju det här inne om man säger som. Här nere som jag ska fylla igen med epoxisand. Och sen för att liksom avgränsa det här. Så har jag en idé om att jag har en gammal slang här. Som jag trycker in i det här. I det utrymmet där. Och så innan jag fyller på. Eller innan jag sätter dit den. Så lägger jag dit, eller slår jag in ett lager pillply på den. Jag ska testa det i alla fall så vi ser hur det går. Då har den långa stålborsten blivit lite kortare. Jag tänkte jag skulle in hit och se om jag kan ta bort det här. Så, till beväxtningen. Ja, bättre än så tror jag faktiskt inte det blir. Så ska jag bara märka av hur långt den här slangen kommer gå ut. Och så ska jag slipa så långt in dit man kan komma med den här lilla bandslipen. Nu har jag sågat till 2 sådana här plywoodbitar. Och jag har fått fasa till dem lite där för att de ska gå in längst in där inne. Så de ska passa där nu i det hålutrymmet som vi får där. Så då tänker jag slipa rent här nu. Och sen så tänker jag, dammsuga rent. Stoppa ner de här. Och så fylla på med, sån här epoxisand. Gjuta igen det där. Och då kommer vi upp till den kanten där ungefär. Och sen det sista, eller tar vi en bit till. Så att vi kommer upp över de 2 skruvarna som ska sitta där. Jag vet inte om det syns, det ska sitta 2 till gångjärnet för propellen, höll jag på att säga. Till gångjärnet för rodret. Har vi tryckt dit slangen nu. Som är som mothåll för epoxen som är på insidan.
Och så vad heter det? Och jag satt på pillply på slangen. Den ligger bara instoppad. Det ska bli mycket intressant att plocka bort den här imorgon. Jaha. Då ska vi se hur fasen det där blir. Jag ska se hur jag trycker den brädan. Där. Och så ställa kameran på den. För då var det så här. Det här tycker jag var riktigt spännande. Se hur fasen det här det blev. Man ser att det har sipprat ut lite här i. Men det här hushållspappret har sugit upp det. Och sen så ligger han i botten har det också sipprat ut lite. Jag är fascinerad över att det inte blev mer än så. Så vi ser om vi får bort den här slangen. Eller vi ska ha till borrhammaren. För att få bort den också. Det går inte bara om man säger så. Nej. Det var verkligen inte bara. Kanske. Det är bara hammare. För det är ju det här som vi har, eller det jag har tryckt in här. Det här bildar en kant och det är säkert likadant till bägge sidor. I värsta fall så kommer man ta finen och såga bort det där. Ja, efter många om och men så kan jag bara säga att segern min, den kom loss till slut. Oj. Där ville kofoten säga sitt. Den var också med i leken i och för sig. Så ska vi bara rensa upp i allt det här pappret och så se vad det är vi har för någonting. Här ska vi se här. Den där pinnen, eller slangen. Pinnen säger jag. Slangen. Den var inte så där jättelätt. Jo. Så du ska nog gå och få upp trycket från slangen. Och fasen på pillplyern. Så där. Nu har jag klippt till en mall här. För hur jag ungefär hade tänkt att det skulle vara. Det som är lite irriterande, det är att den stringen här, den sitter högre upp än den stringen där. Så får man göra någonting som är snett. Men i alla fall så ska jag göra en sån här. Jag har några tunna glasfiberskivor. Så då gör jag en sån i glasfiber som jag då plastar fast där. Eller jag kör den med lite sån här för tjockat epoxy där i kanterna så får det här där. Och så börjar jag fylla på insidan. Och sen så lägger jag glasfiber på här. Sen. Det kommer bli skitbra. Ja. De sitter i väggen där. Jag har satt den med
snabbhärdande epoxy med sån här förtjockningsmedel i. Så då får den nog härda en stund. Då får vi se om vi behöver fylla i idag eller vi fyller i imorgon.